Fra solaris og til solfer og kav Hans nøye værer og jæver Og vi gøsko hans vid halta fram Hans nøye værer og jæver Sitt her Sitt her Sitt her Sitt her Og jeg vil god tryggur Og jeg vil hans valg Og jeg vil han vil mer om alt Og jeg vil god tryggur Og jeg vil hans valg Og jeg vil han vil mer om alt Og jeg vil Så synger jeg drønskner først Hans nøye værer og jæver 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 Sitt her Sitt her Sitt her Sitt her Og jeg vil gå til tryggur Og jeg vil hans valg Og jeg vil han vil mer om alt Og jeg vil gå til tryggur Og jeg vil hans valg Og jeg vil han vil mer om alt Og jeg vil Talas nej, men du borde fortalt meg en gåa. Nei, gå ikke. Bare stå da. Shit, nei, ordentlig. No. Bare stå, Er det bra? Så imot, så imot. Nei, ikke. Ok, bra? Ok. Tøyda. Ja. Ok. Så har du vært fyr på Bibelen, ta hjemme en bil. Så om jeg sier, kanskje en bil, hva bil er det så vi? Jeg vet ikke. En Chrysler. Skilta? Nei, da. Ja, ok, skilta. Nei, ikke. Da. Men vi får synge nå. Det er kiksa.
Ja, vi får synja nu och så kommer Isak. Och så Jesaja. Bön. Sjön. Ja. Ja, vi har tackat mig för att vi kunde mötas här i Ebenezer och höra om det och vara uppbyggt om det och jag spelar för att om det är någon som inte teach mot det här till och lära till att känna om det är någon som inte eller som ivast utrunnet sig så här att de må få att det är akkurat till och bli uppbyggt. Jag spelar för att dräcka mot någon och möta någon att det har varit uppbygging för oss. Amen. Så var det efter det, nu glömde jag säga. We had some technical problems with the translation in the first meeting, but that is okay now. So you can get translation in the hallway. Ja, så blir det. Yes. Kristus min fasta grund sande glädje jag om allt rundan om mig själv så glädje sig och i tøy att Jesus han är mitt allt han släpper aldrig mig allt är trygg för hans går inte nu han jag hade vana i stormen han fri jag grejes fram och är fälllig jag i fotna du måste se ut här jag du måste bästa Jesus han släpper aldrig mig till att du är trygg för hans går inte nu hans går inte nu hans går inte nu Kristus min fasta grund Stande kläckte jag om allt rundan om mig själv så glädjes det och i tøy att Jesus han är mitt allt han släpper aldrig mer allt är trygg vår hans går inte nu gera hans går inte nu hans går inte nu Kom en hus mot här byggt av dig
Jesus han mot Ali. Han släpper aldrig mig. Han sätter alltid tryck på. Han svojkor inte nu. Hans svojkor inte nu. Hans svojkor inte nu. Han gera. Hur stort han Fríggjakvøld och Jakob skilte. Hur högt är berget mer forraien. Och i vanlöse är mer till du vände. I myrskret Vi vant det på. Tjök någon myrskre, tog kärleksblöjne, skär tjök någon salar, myrskurna. Värst ut er fullgörs, så vann er skriva, Jesus du, min livande. Leisa naie, hver fæta kan. God aldar innar, ur dörrtrænio, tok møyna sin, bær møyna kjell. Krossuren talar, vær fire djeving, kongur konga nämnir sun. Frälsare fakre med avitayor. Jesus du, min livande. Halleluja, tillbe han som löste mig. Halleluja, det är något mer med er. Nu förlåta brotten ner. Jesu namn till frälso där. Jesus du, min livande vän. Framorgon lyfter värstapest. Jag lagt an likan, tog andan drog. Borstor ur kvero, levande moda. Kungjör det klubben, aj valtar. Så uppram morgon, lyfter värstapest. Jag lagt an likan, tog andan dröm. Borstor ur kvero, levande moda. Kungjör det klubben, aj valtar. Jesus du säger Halleluja, tillbe han som löste mig. Halleluja, det är något mer med er. Du förlåter brotten
får höra vittnesbörd från Isak och en solsang för Jesaja så får jag synja en sang att trätt. Bra med nattrum och bönerum är öppet för att vi ska ha chatt med här. Vi är välkomna för den här. Bara sida tås av röntgen eller ankor ska be för tickon eller om du bara vill jag lugga sig till fri. Så tror jag snart. Till
Kör så väl, Isak. Att lära att ha med vittnesbörd. Ja. Alltså jag bara börjar säga att det är mega fantastiskt att vara här ikväll. Så jag så nek ung, så nek folk bara i över för att bara prisa gott. Och vi har ser man ung gott. Det är helt otroligt störst. Några att jag känner mig ganska. Nu har jag bott i Fríggjakvøld i 24 år. Og det er helt utrolig fantastisk. Jeg kommer ur Danmark, København, og jeg er oppvaksen i Kristianstove, så det var ordet døyde, så kjennes Paul oppe. Jeg har pratet noen sofapratet, og jeg sa sånn dårligt, og bøttene i hjørnet, det var mega godt. Jeg husker jeg tås om ideer som jeg tås om, altså vi har vissten, vi har sagt om. Tar du blir flester, så vill du leva sammen med Jesus. Og du vill bruka tøyna tøy sammen med honom. Du vill basera allt det som du, alltså allt du liv, allt det som du erst, och på hans år, på Jesus. Och tøy halt är det mega viktigt att man är vissten och i en samkom. Kristianstove jag ofta med av till att spela trummor. Jag ofta inte några trumset, men Kristus står här i trumset och chatline så tar jag live att få vi hem. Så tar jag min kamera så lär mig mega när vi tar det snäga. Hur sätta isolerande till fär. Jag vill också så tar jag bara necker larmer och necker till mig att man skulle. Men så halt det här i 12 eller kanske 14. Så var det så nek ung, eller min alder, i Kristus stod langer, nek for høym, til følger, eller vujar, og er stendes. Så man var sint ønsavatler som, hva er det? Jeg 12, nei, jeg var ikke år gammel. Men så skiftet vi samkommer, og den samkommer som jeg kom i, mekner ikke så vel at jeg har okkom til unge oppi til at virke. Mekner ikke så vel at jeg synes at hesbøttene har gaver innenfor tøvnløyk, eller gaver innenfor teltetøkkene og hva annet det må være. Og det som så hendte en 2 år, 3 år siden nå, det var at han som er i tøvnløyken, han ble gifter, og flott samkommet, og så var han ikke spille tøvnløyk. Så nu, eller realt ut, det var en eldre maver som spiller klaver nå, og her er altså tomrum i akkurat samkommet. 4 folk som skulle spille tøvnløyk, som kunne framføre og prøve godt. Så jeg har alltid at det er veldig viktig om to er ikke en samkommet og ikke er vissten enn. At du tar sig til å si, ok, er du faktisk akkurat innenfor telton eller filma eller jeg vet ikke hva det kunne være. Kanskje er det omsider, så du er kanskje mega engst eller jeg vet ikke norsk som er vært. Jeg vet ikke hva det må være. Så her er kanskje noen gaver som du kan bidra vi uten å samkomme. Takk stig at trekke fram og ikke bare halte i atter. Det som jeg gjør det var at jeg også, ok, men det er her da. Jeg var ganske unger, men jeg har godt kunnet til stig til at, ok, gjør meg fram. Så en av så er det som har taler som nå. Det er for å gjøre lese. Det er ganske et lille land for jeg ganske bibelskole eller hva det må være. Så vi vet ikke hva for å hente. Det er bare godt. Det er bare godt som vet hva for å hente. Og vi må bare ha aldrig av hånd. Vi må bare lytte av han.
Ja, så jeg flyttet til Klassiker i 2020, og fantastisk. Altså, så kommer man her, og så det så dette, selv til corona. Det var mega cool, så what? Corona, nej, jeg kan si, Tinstrid i Torsland var avløst, men så har man bare som lytla Tinstridsmøter, og det var mega cool, mega godt. Så kom jeg møte Klassiker, og som en go review der. Og så viser man hva man gjør, altså kanskje det var kveld hva man kunne vise, hva man dotte, jeg tar ikke stil til verre. Men allikevel så 18 år løte i Klaksvik, så slapp jeg fram om at spille og testa. Og det har rykt mitt liv så nekv. Så at om du ikke velger at her var han vi i din daglige dag, så det nok så ringt at velge han fram til at du ikke, altså til at du husker, ok, jeg skal faktisk lese 15 minutter om det ene. Nok så ringt, eller ikke mer før, at jeg til at jeg ikke har god vi kvendt det. Jeg spiller trommer på testa, nesten kvendt det at han skulle. Det er like åren, like at jeg på Bibelen fram. Så jeg gjør det som mener at jeg på Bibelen forbi i skolehastene. Så like åren i byrje at jamma eller venja. Like også, ok, jeg er faktisk her for at prøysa god, vi låser ikke og forbedre med min trommefølge. Så det lykker jeg 15 eller hva det er, lykker å lese noen vers eller okkurs til høyre ordentlig gjort med. Og så er det også til at du er omringar av tryggvann folk, og det er bare godt. Det er bare godt. Altså, nøyde det er å kunne fære Ebenezer og være sånne folk i en samkomme. Eller om tid som ganger kampstel. Altså, de vita andakt her. Altså, det er svagt. Altså, det er... Filip, du måste rätta mig. Alltså, vi var håll fjärs da. Ja. Håll fjärs till andakt. Och en skola vi 500 närmgång. Eller 500 folk och i allt. Jag vet inte. Alltså, det är svagt. Fullständigt, alltså, och nirre. Systemen Jack Mina nirre. Det hade inte lov. Det hade inte lov till att ha andakt. Simpelt den. Og mina med som jeg husker for å ta Jack nødvendig, har man heller ikke lov. Nøyde er så tøyende til tema. Nøyde er å kunne samles og kunne være omringet av tryggvann første som vil leve sammen med gode. Som vil lytte av hånd. De tema er nekk for alternativ. De kunne gå for å bo inn. De kunne gått droppa det här för att möta, droppa det här för att läsa. Men god inspirerar har sambild till. God inspirerar samman till och han inspirerar att de skulle vita hur de kan älska dig. Men hur kunde de vita till att de inte brukar ta sig, att de inte läser hans ord, att de inte kommer att känna han. Det är något som är, ja, det är något som är hjärtat, som är, och ja, det är fantastiskt, det är simpelt bara fantastiskt, och det var faktiskt det som jag också säger. Och så var det lycka att det är kolosse som Philips nämnde Janne, som helt för så jävla gott. Tack för Philip. Ja. Kolosse 2, 6 og 6. Og så tid, til jeg har tidlig møte i Kristus Jesus, Herren om, livet såløys i hånden, og være rådfest, og lete til å bytja opp i hånden, og stedfeste i trunnet, og så tid er lært, og vekse i henne, vi takkar djer. Ja. At det var
og så vil jeg gjerne ha det gå, minne det gå. Bønarummet her, bønarummet her. Bare ta ibra, utjøkken horna, minst løkker, ja. Bo i satt meg til løkker. Så det, så holder sang til Joe. Ja. Hej. Wow. Me be a little more like mercy, a little more like grace, a little more like kindness, goodness, love and faith, a little more like patience, a little more like peace, a little more like Jesus, a little less like me. There's no denying I have changed, 'cause I've been saved from who I used to be. But even at my best, I must confess I still need help to see the way you see. Ooh, somebody with the hurt that I could have helped, somebody with the hand that I could have held. When I just can't see past myself, Lord, help me be
a little more like mercy, a little more like grace, a little more like kindness, goodness, love and faith, a little more like patience, a little more like peace, a little more like Jesus, a little less like me. Oh, be the beggar on the street, learn to be your hands and feet, really give what I receive, Lord, help me please. I want to put you first above all else, love my neighbor as myself, in the moments no one sees, Lord, help me please. A little more like mercy, a little more like grace, a little more like kindness, goodness, love and faith, a little more like patience, a little more like peace, a little more like Jesus, oh, a little less like me, more like living everything I breathe, a little more like Jesus, a little less like me. Yes. Now sang you there how many times just sang this reel? How many times have I chosen to go my own way? Trying to fight, then I fall for the same old mistakes. How many times have I found myself lost and afraid, where it feels like I'm never get it together? Then I remember how many times you picked up my pieces, how many times my heart you redeemed it all my life. You never left my side. No matter how many times you gave second chances, how many times you've held my hand through all my life, you still love me. How can it be? How many times I've chosen to run from your grace? And you and I have never been too far away. You always come run, after me. You love a mess like me, a mess like me. How many times you picked up my pieces? How many times my heart you
redeemed it all my life. You never left my side. No matter how many times you picked up my pieces, how many times my heart redeemed it all my life. You never left my side. No matter how many times you gave second chances, how many times you held my hand through all my life. You still love me. How can it be? How many times? Grace, grace, God's grace, that pardon cleanses. Grace, God's grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, God's grace, grace that is greater than all our sin. Ja, takk for det. Isak, og takk for Josiah, vi band for sangen. Det godt i huksen som etter det at jeg ble visken i trunde, og at det en veldig viktig parster av akkurat trygg for. Huks bare hvis to i vast og i kvad. Hva kan du gjøre for god, og til at alt kunne gjøre akkurat, og god er eisen lagt og jokken gaver som vi kunne bruke for han, og hvis du har ringt for å finne av hva det er for gaver, så vent til han, spyr han god, hvordan kan jeg virke for det, og han skal svære der. Vi får at Sinja Nek Shanjiraren møter ikke til med enda. Vi får Sinja Himens lovsang. Sitter i velkommen resten. Tryggt og i den vei, da strøyer av
Og Jesus kommer aftur, ta allt det godt, forstar han torsk. Komma skall, och nöja för honom. Där vår komma skall, ta dig rajmar, skoa andligt hans, som döjen men ur isen ner. Heilor, heila vår du. Stora där och Lukas vera samman. Vi only vi tror det ju någon. I samman går av tusen altar lejon. Synger vet du det Guds soffra jalla. Kom i att lyda och sin himmels lovsang. Vi heilar honom, gloropa vi dukar. Ära till var god, som bakom lygan andan gröv. Heilor, heila vår så kom i att lyda och sin himmels lovsang. Vi heilar honom, gloropa vi dukar. Ära till vår god, som bakom lygan andan gröv. Heilor, heila vår Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Open the eyes
see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you. To see you high and lifted up, oh, shining in the light of your glory. Lord, pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Lord, pour out your power and love as we sing holy, holy, holy.
kjenner alt. Du mer fadler lov, at min gode hinna vi god. Han river ötlån öron, og han oppe med ben. Ty han sa sette i himmelen everything. Ja, han eier vald og heier, og det falt mer i lov, at min gode hinna vi Han river ötlån öron, og han oppe med ben. Ty han sa sette i himmelen everything. Ja, han eier vald og heier, og det falt mer i lov, at min gode hinna vi god. Jeg hadde taget det her vers om alt. Store tøyns trofeste, og god min feir, ei brøydande skudje tjata. Stor er
Sommaren veturen vare og heste Solen og månen og stjärnor när vi naturen i sinne präglar vid samma god du trofaste vi vara liv Stor är din trofaste trofaste Nåt kvällar morgon vägen fra dig Allt och igen det fra dig där kommer Stor är din trofaste Herre mot mig Synden golden fräls och närklägen Främor öja stein lovsång till torg Styrke om allt fyra nu tog och framtog Maje och signingar flöda till mig Stor är din trofaste Din trofaste Nåt kvällar någen fra dig Allt och igen det fra dig där kommer Stor är din trofaste Herre mot mig det som vi kom fram og ber for at det skal være oppbygging for oss og ber for at om onker som ivast i trunne eller om de skulle fære at hjelpe til i samkomne at de må få et avgrett her i kveld og ber for løten at han har møte og at det skal være at du skal være vi i samtalen og at og at resten av stedene skal gjenge vel og først skulle takke mot det. Amen. Ja, så løten så kom enda, og takk for Isak for vitspor, og Josiah for fantastisk lovsang. Og det godt å høre at du finner en gav fra Gud, og du bruker henne. Jeg synes ikke, det veldig godt å høre. Og Simon, jeg halte til løsninger, ja? Ja, men jag också att som Isak nämnde alltså hur så heldig vid att som Isak nämnde att det var halvfjärs till andakt i skolan till alltså och nirre alltså i Danmark till landet som vi skulle känna bäst. Här är faktiskt släkt löjve till att höra om alltså frälsarens och av skolan att det inte har löjve att
ikke for skolan, men bare ha det for sig själva. Bara, så att säga, till, alltså, realt vill jag helt att bygga en så gång land. Och, ja. Fint. Så har vi några lösningar. Och också först att jag det som yes, akkurat det. Stevnan inte Leo. Kan tänka den ner. On, här. Hur går det? Hej då. Ja. I morgon så har vi ett bultema. Woo! Och till så klockan 1 till 4. Och här dövre. Och här är det bultemar. Och så man roterar då. Så vi där kommer upp och så roterar vi. Och mitt i mitten här har vi så en heter dövre. Och gärna med upp till det. Till Sean de möter det gott, men det är bultum här då så får man ordna ner detaljer då. Som man vill ta så gärna med upp och till hepant till inte alls stevnan hepant men och så i morgon så är samma touchpunkt kan nutje och det är så tvärlut och söndagen är det så evangelismöte klockan 6 och till så ett onkel som fick köpa till men tar det liksom fler andra som ska komma kanske inte äldre ja. Hade jag inte riktigt sagt, hade jag hört alla det. Ja, och så har vi en Naomi skulle ha en lösning. Här, ja. Hej, jag ska lösa parola 2024. Så bara fortälja sin vad det är. Det är en leva vid bibelundervisning som är sur Italia och en årlig honalig fjällabygd, årlig bygd av Slitsort. Och det är regen heter Gudsens kipapirselevna och det är trobor här. Och jag har varit några finnar av parola och jag kan bara säga att det är helt fantastiskt gott. Att det är antal uppbekända om bibeltummen, om kvällte och om morgonen. Och man får gå en italienska matkvänta. Och det är hett och gott väver. Och i år vill leva från 5 till 13 augusti. Och man kan melda sig till tillmälen blir 1 april klockan 18. Och man kan melda sig till parola.fo och aldersmarschi är 18 till 25. Så det är bara att melda sig. Hoppas fler får melda sig. Och nu kommer ett video. Kom till parola. Lift your head. Så parola tar vi i Italia som alltid. Det var spännande, ja. Ja, till jag och det står ett spurningar efter då. Nu nämnt om det inte tar 1 april klockan 18 eller 6. Och man ska vara 4 gånger tältna melda sig. Det är alltså klockan 6 så är det och så är det veck. Alltså det nästa melda sig, det är det som jag vill säga. Så vi är klar. Och så har vi obvious. Och det har vi inte så någon öron än Levi och Eihammer. Och det är akkurat flottan. Så det var så relevant faktiskt, men skilta. Det får jag säga. Här och till Crossley 5 och här guide. Jag har alltid det kommer ut på Instagram så du kan gott på Facebook om det inte ja. Och Levi säger med att parkeringslösningen det är inte väldigt god. Vi tar gärna husandakt arbete så ta kan det vittna till.
Så till bin om att parkera vi in vid Grönlandsvägen och till som inte bygger här bant. Jag vet inte hur det är. Jag vet inte hur jag ska förklara det annars. Kör mot Västkyrkan eller också där. Ja, och här lukas som förklarar sig där. Ja, parkering är bäst vi in av Grönlandsvägen. Så Grönlandsvägen, alltså då sa vi det bästa levnar i världen är Grönlandsvägen. Alltså levnar i Grönlandet? Nej, inte här. Men det är Grönlandsvägen, va? Ja, husen så inte alls så här ut. Vi leder av Google Earth så men hade jag min kom fram. Det så inte så här ut, inte ordentligt, men det kommer vara vi så just och lever sig tar vi neck goof. Så vi så just här och syns jag vet. Vi pjör syns jag.